Pojken som överlevde. Mr. och Mrs. Dursley nummer 4 på Privet Drive var med rätta stolta över att kunna säga att de var helt normala. De var de sista man kunde tänka sig inblandade i något konstigt eller mystiskt, för de godtog verkligen inte sådana dumheter. Mr. Dursley var chef för en firma som hette Grundings och som tillverkade borrar. Han var en stor, fläskig kar med nästan ingen hals, men däremot hade han en verkligt stor mustasch. Mrs. Dursley var smal och blond och hade nästan dubbelt så mycket hals som folk brukade. Och den kom mycket väl till pass eftersom hon tillbringade så stor del av sin tid med att spana över trädgårdsstaketet och spionera på grannarna. Paret Dursley hade en liten son som hette Dudley. Och enligt deras åsikt fanns det ingen finare pojke någonstans. Mr. och Mrs. Dursley hade allt de kunde önska sig. Men de hade också en hemlighet. Och deras största fruktan var att någon skulle avslöja den. De trodde inte att de skulle stå ut med att någon fick kännedom om familjen Potter. Mrs. Potter var Mrs. Dursleys syster, men de hade inte träffats på flera år. I själva verket låtsades Mrs. Dursley att hon inte hade någon syster, därför att systern och hennes odugling till man var så lite Dursley-aktiga man någonsin kunde bli. Mr. och Mrs. Dursley ryste vid tanken på vad grannarna skulle säga om familjen Potter anlände till deras gata. Dursleys visste att Potters också hade en liten son, men de hade aldrig sett honom ens. Den pojken utgjorde ytterligare ett skäl till att hålla familjen Potter därifrån. De ville inte att Dudley skulle umgås med ett sånt barn. När Mr. och Mrs. Dursley vaknade denna dystra, gråa tisdag då vår berättelse börjar, fanns det ingenting hos den molniga himlen utanför som antydde att konstiga och mystiska saker snart skulle hända runt omkring i landet. Mr. Dursley gnolade medan han valde ut sin tråkigaste slips till dagens arbete, och Mrs. Dursley hon pladdrade glatt medan hon tvingade ner en tjutande Dudley i hans barnstol. Ingen av dem la märke till en stor, gulspräcklig uggla som flaxade förbi fönstret. Klockan 8:30 tog Mr. Dursley upp sin portfölj, gav Mrs. Dursley en hastig kyss på kinden och försökte pussa Dudley adjö, men missade, för Dudley hade just ett raseriutbrott och slängde omkring flingorna i köket. Ah, den lilla rackarungen, skrockade Mr. Dursley på vägen ut ur huset. Han klev in i bilen och backade ut från nummer 4:s uppfart. Det var i hörnet av gatan som han lade märke till det första tecknet på någonting besynligt. En katt som läste en karta. Under en sekund fattade inte Mr. Dursley vad han hade sett. Sen vred han hastigt på huvudet för att titta igen. Det stod en gulstrimig katt i hörnet av Privet Drive, men någon karta syntes inte till. Vad kunde han ha tänkt på? Det måste ha varit ljuset som spelade honom ett spratt. Mr. Dursley blinkade och stirrade på katten, och den stirrade tillbaka. Då Mr. Dursley körde runt hörnet och upp för vägen betraktade han katten i backspegeln. Den stod nu och läste skylten som det stod Private Drive på. Nej, den tittade på skylten. Ja, katter kunde inte läsa kartor eller skyltar. Mr. Dursley ruskade lite på sig och fördrev katten i sina tankar. Medan han körde in mot stan tänkte han inte på någonting annat än en stor beställning på borrar som han hoppades få just den dagen.